nu står jag i en toalettkö här och väntar på toa. Men det är ju som sagt en före och den som var före dig, förstår ni. Jag är så jävla arg. För jag sitter där, jag försöker så. Du kan backa lite. Tjäna på det. Vi skulle tjäna in de här $200. Ja, just det. Ja. Så det är inte helt bra. Jag fick inte göra någon kaffe. Nu snart är det min tur. Nu är det bara en kopp. Går det? Lite om det gjorde. Men det gör ingenting. Nej, men nu vet jag. Det är lite mörkt där under. Du får komma ut lite i ljuset. Men det var nämligen så att jag fick ut själv någon kaffe på planet. Fick du inte? Nej, jag fick inte det. Jag fick lite vin. Och det var trevligt. Drack du vin igen? Ja, det gjorde jag. Och så drack jag lite whisky på flygplatsen där innan du hade tagit bara en plats och jag fick plats där. Men nu... Flyg? Ja, jag känner mig lite konstigt. När är det här? När var det här? Ja, det var väl tidigare idag då. Drack du whisky då? Jag drack lite whisky. De hade så här provningar där. Ja, du bara tar såna här provningar hela tiden. Du som är så jävla snål. Skulle du köpte en flaska för 600 spänn där då för att dricka whisky? Nej. Jättetrevlig person där som... Ja, de är så bra då. Flera olika sorter där. Och så var du tvingad att ta lite vin på planet också. Ja, jag kände det är lite full. Nu är det min tur. tur. Har du fått dem där av någon också? Nej, jag har köpt dem. Har du köpt dem? Jag köpte ju dem innan vi åkte från Lima. Var det de jag betalade för också? Nej, det var det inte. Det var jag. Det var innan jag köpte. Ja. Vad ska du gå nu? Du kan inte bara gå så här när jag håller på och filmar dig. Jo, det där är såna där kramkompisar som man kallar dem i Sverige. Ja, men du vet KK som alla har. Det är så himla modernt nu för tiden. Är det det du menar? Ja. Nej, det är såklart, men det är inte jag som tar... Ja, men kramas så mycket. Jag vet inte vad kramas gör. Är det mjukt då, din kompis? Nej, det är inte så jävla mjukt, men det är kramas i alla fall. Ja. Kanske också ska komma och kramas lite. Ja, nu är det snorig här. Man blir lite arg ibland på varandra. Ja, inte så lite heller. Jag är riktigt förbannad. När du gör så att jag får betala liksom $400. Ja, det är du som gör att jag får betala, det är inte jag. Det är väl inte jag som gör att vi får betala. Nej, vem är det då? Du måste ju hitta en syndabock. Jag tänker inte... Det var jag som är syndabocken. Varför är du en syndabock? Vem ska vara syndabocken då? För du har någon så kan du ju anklaga den stackaren som körde oss till... Som körde fel. När jag skulle köra oss till flygplatsen. Men jag tycker inte det är någon... Han tyckte väl det var jävla jobbigt själv, tror jag. Han börjar ju gråta, stackars kag. Han stod ju där och var helt förstörd och jag visste inte vad jag skulle säga. Bara gå där med ännu fler och det var den katastrofen för att vi missade, så var det den katastrofen. Så och jag kände att han kommer ju avlida här på stört. Och jag tyckte... 20 minuter, tog 1 timme och 40 minuter istället, så vi missade ju. Vi kom 10 minuter efter och ville fan ingen hjälpa oss. Ja, jävla... Men jag tycker inte att du ska... Varför ska du ha en syndabock? Ja, men det är så klart att någon måste bli syndabocken. Ja, vet du vad? Då tycker jag att vi anklagar flygbolaget. Ja! Fan, ska vi anklaga flygbolaget istället? Kanske ska skicka bajs. Det var nämligen så att jag tänkte så här att man kanske kan... Eftersom vi har betalat $400 till dem. Ja, då tänkte jag att ja, men då får jag väl ta tillbaka lite av de här $400. Även om det inte är mycket så tänkte jag att man får ju dricka och sådär på planet. Så då får man dricka och så. Då tänkte jag att kan vi fortsätta med? Och så tänkte jag också att man har fått med filtar. Är du lite full nu, Berit? Nej, jag har inte druckit sån. Jag har bara druckit saft. Nej, jag har inte druckit saft. Jag har druckit Inka-Cola. Så du ska inte dricka något nu? Du säger att du ska dricka massor. Och det är jag inte... ska göra det. Ska du bli full sen? Det kanske blir det. Ja, det kanske blir lite trevligt. Trevligt. Kanske kan hitta på någon lek. Vi kan leka mellan alla människor. Ja. Men då tänkte jag att jag kan ta deras filt. Och så gjorde jag det. Så jag har min filt i deras väska. Och vet ni en sak? Att bredvid mig, jag satt i mitten då. Och så satt Berit längst mot fönstret. Och sen bredvid mig så satt en nunna. Och jag såg, eller syster kallar man dem. Man kallar dem systrar. Och det är... De systrar allihopa. De kallar systrar. Och hon, när Berit la ner den där filten i hennes väska, då såg jag att systern, min syster, hon tittade. Hon tittade och tänkte, vilken syndare. Och
då kände jag lite sådär att jag känner inte Berit nu. Berit är inte min kompis. Jag är i Miami är jag. Och Berit är också med mig i Miami. Ja, det var inte riktigt planen det. Nej, och planen var liksom den att jag skulle vara i Sverige på torsdag imorgon klockan 10. Nu är jag i Sverige. Ja, imorgon. Nu är jag i Sverige istället. Imorgon klockan 5:30. På kvällen då alltså? Ja, det är liksom en hel arbetsdag för mig där. Och jag har massor av arbete jag måste göra. Jag får inga pengar om inte jag går och jobbar på min bingoställe. Alltså fattar du? Jag får inga pengar. Hur ska jag betala hyra? Ja, så fick vi betala en jävla massa mer också för att komma hem överhuvudtaget. Jag får liksom betala både för mig och Berit. För Berit säger att vi ska ha några pengar. Ja, du tar skit på sista sålleserna. Snål den där Berit. Vadå snål? Vadå kommer jag undan? Jag har inga sålles kvar. Jag har $2. Ja, men jag då? Jag kan inte betala min hyra nu. Ja, men du har i alla fall en lön du. Ja, men jag får ju jobba och slita. Du bara ligger hemma nu på dagarna. Det är lite men jag försöker hålla på lite jobb. Jag har väl varit ute och rest. Jag vill inte kunna jobba. Du har inte jobbat du heller. Så nu är vi i alla fall i Miami och ja, det är vi. Det är varmt här. Men det är ganska skönt. Så här att, och lite fint så här. Ja, vi har inga pengar. Vi kan grönt. inte köpa något. Vi kan gå runt och titta lite och kunna säga att vi har varit i Miami. Det är inte alla som kan det faktiskt. Nej.